2017, ett bönens år. Och jag läser en bibeltext ifrån Efesierbrevet, det tredje kapitlet och ifrån vers 14. Därför vill jag falla på knä för fadern, efter vilken allt vad fader heter i himlen och på jorden har sitt namn. Måtte han i sin härlighetsrikedom ge kraft och styrka åt er inre människa genom sin ande, så att Kristus genom tron kan bo i era hjärtan med kärlek. Stå fasta och var stadigt rotade i honom, så att ni tillsammans med alla de heliga förmår fatta bredden, längden, höjden och djupet, och lära känna Kristi kärlek som är väldigare än all kunskap, tills hela Guds fullhet uppfyller er. Han som verkar i oss med sin kraft och förmår göra långt mer än vi kan begära eller tänka, hans är härligheten genom kyrkan och genom Kristus Jesus i alla släktled i evigheters evigheter. Många gånger har jag tvingats ner på knä i en överväldigande insikt om att jag inte har någon annanstans att gå. Min egen visdom och allt annat är otillräckligt. Vem har sagt det? Ja, det är ju inte lätt att veta. Det kan ju vara hur många som helst. Men det står faktiskt på Billy Grahams center utanför Chicago. Där finns det en mängd olika citat efter stora ledare. Och det här är en av Amerikas stora ledare. Inte Donald Trump, inte Obama, utan Abraham Lincoln. Han var föddes 1809, dog 1865. Och mellan 1860 och 1865 så var han USAs president, då han mördades utanför en teater den 14 april. Han var känd bland annat för sitt arbete för de svarta i södra USA. Och många menar att det var det arbetet som han gav sig hän åt där som ledde till att han blev dödad. Hans fru berättar om honom att när deras son dog 1862, då bad president Lincoln Gud allt mer. Han kämpade, han hade en kamp och en vånda och ett pris som han fick betala. Egentligen så trodde man inte att han skulle göra så stora avtryck. Men efter 150 år så är faktiskt fortfarande hans namn aktuellt. Och han var en stor ledare. Och många menar det var hans tro. Hans tro på Jesus Kristus som var med liksom och hjälpte honom. Och historien är full av bedjande människor. När Bibeln beskriver människor och deras gudsliv så är ofta bönen en av de mest kännetecknande saker för dem. Vi finner dem med lyfta händer, ibland har man böjda knä, ibland har man knäppta händer och man söker Gud och söker hans möjligheter. Några exempel. Salomo i Gamla testamentet. Så här står det om honom i första kungaboken. Och må han vända våra hjärtan till sig så att vi vandrar hans vägar och rättar oss efter de bud och stadgar och befallningar som Gud gav våra fäder. Så sökte Salomo Gud och Guds hjälp. Stefanus, den första martyren, när han blev stenad så sa han så här: Jesus, ta emot min ande. Och så föll han på knä och ropade högt: Jesus, ställ dem inte till svars för det som de gör här och nu. Petrus, när han mötte sina utmaningar så finner vi att han föll på knä och bad: Jesus, hjälp mig. Paulus var också ett sådant exempel. Vi finner honom ofta böjer sina knän, söker Gud och söker Guds hjälp.
Och det stora exemplet naturligtvis Jesus själv. Den ena gången efter den andra så finner vi honom hur han drar sig undan för att få vara tillsammans med Gud i enskildhet. Vi ser hur han böjer sina knän och han söker Guds vilja mer än någonting annat. När jag bad inför ett nytt år så var det Bernt, sök Guds ansikte. Det var också orden ifrån Hosea bok att vi ska lära känna Gud. Och vi ska göra det intensivt, ska vi lära känna Gud. Och så ska Gud liksom komma över oss när vi gör detta. Vi samtalade om detta i vår församlingsledning och vi kom på att den ena efter den andra liksom hade gått och burit samma tanke. Så när vi tänker inför ett nytt år så vill vi gärna tala om detta och lyfta upp detta i ett antal predikningar här under våren. För vi tror att bönen för oss närmare Gud, bönen för oss närmare varandra. Och så kom Margot en dag och sa, jag har suttit och tittat Margot Alvarsson, det är hon som har det vackra håret här nere. Hon har gått på en hårshögtid. Hon kom och berättade för oss att hon hade suttit här nere i vår församlingsvåning och så hade hon sett den fantastiska fondtapeten som vi har där framme och sett bron som är där. Och så hade Gud sagt till henne, Margot, du ska gå bönernas bro. Och så tänkte jag, det var en till. Och så gick det några dagar. Och så kom Rolf Eriksson som brukar spela orgel här och piano. Och sa, Bernt, jag har skrivit en sång. Den handlar om bönen. Och så fick jag uppleva detta. Hur den ena efter den andra liksom talar om detta. Och jag tänker mig ofta som så att när Gud liksom lägger liksom samma sak på våra hjärtan, så tror jag Gud liksom vill föra fram någonting viktigt. I den här bibeltexten så står det så här, därför vill jag falla på knä för fadern. Man kan undra över varför böjde han sina knän? Varför böjde Abraham Lincoln sina knän? Vad ligger i detta att man böjer sina knän? En av sakerna så tror jag det betyder att man gör Jesus till Herre i sina liv. Det var inte i första hand en yttre manifestation utan det handlar mer om det inre livet. I Apostlagärningarna 9 så möter vi Paulus, han hette då Saul. Han var på väg till en stad som heter Damaskus och hans uppdrag var att fängsla den som trodde på Jesus. Han hade fått en fullmakt till detta. Men på vägen till Damaskus så överraskas Saul. Jesus uppenbarar sig för honom i en syn. Och han faller på marken och han hör en röst som säger, Saul, Saul, varför förföljer du mig? Han frågade, vem är du, Herre? Och när vi läser fortsättningen så ser vi, någonting hände i Sauls liv. Han överraskas av Jesus. Och från den stunden så är Jesus nummer ett i hans liv. Det som vi säger, Jesus är Herre i hans liv. Och detta är alltid en av de viktiga punkterna. När vi kommer till tro på Jesus Kristus så handlar det om Jesus, nu ska du vara nummer ett i mitt liv. Du ska få vara med och forma mitt liv. Dina tankar, ditt ord, din vilja, den vill jag vara med och göra. Och uttryckssättet för att visa att man trodde detta, det var att man böjde sina knän. Klarar jag av att böja knäna? Tror ni att jag kommer upp eller? Det är en stora fråga, nu har jag böjt den och sen så. Men man böjde sina knän och så reste man sig upp för att sen gå vidare. Det var inte bara en yttre sak utan det handlade faktiskt om hela livet. Man böjde sina knän. Och Jesus kanske är den som uttrycker det allra, allra bäst.
Han formulerar sin bön i ett semane. Låt din vilja ske, inte min. Det handlar inte i första hand om känslor. Vi lever i en känslovärld. Men för Jesus var det mycket viktigare än känslor. Det var att göra Guds vilja. Paulus böjde också sina knän i en respekt för Gud och för hans son Jesus Kristus. För några år sedan så undervisade jag på Bjerka Sävus bibelskola. Och där hade jag bland annat undervisning om gudsbilden. Och varje gång jag började liksom det undervisningspasset så frågade jag dem: vem tänker ni att Gud är? Och svaret som jag fick, ja, det var ofta det här: ja, Gud är mig nära. Någon annan sa: Gud är som en kompis för mig. En annan sa: Gud är en som aldrig sviker mig. Och allt det här som han sa var ju helt riktigt och väldigt, väldigt bibliskt. Men det har jag lagt märke till att när jag möter ibland lite äldre kristna och jag frågar om vem är Gud för dig? Så talar många om också att Gud är en helig Gud. Och man har en respekt för Gud. Och när jag undervisade där på bibelskolan så vill jag liksom ha med bägge de här bilderna. För Gud är en verklig kompis. Han är närmare mig än ingen annan. Och han sviker mig aldrig. Men Gud är också den högste, den störste, som vi liksom faller på knä inför och ärar och tillber och vördar. Så vi behöver se både Guds närhet och vi behöver se Guds storhet. Och på tal om Abraham Lincoln så kom det ut en film för några år sedan. Och där finner man presidenten i ett stort sammanträde och helt plötsligt så knackade på dörren. Och hans lille grabb kommer inspringande. Och han, vet ni vad han säger? Han säger inte herr president, utan han säger pappa. Så är det. Det finns det där stora, det värdnadsfulla. Men det finns också det där enkla. Gud, du är min far. Och vi får leva i bägge de två världarna. När vi är på knä inför Gud, och jag använder den bilden när man skulle kunna säga när vi söker Gud, när vi beder till Gud, så får vi kraft och styrka till vårt inre liv. För kristna i alla tider så har bönen varit källan för kraft. Och ju mer jag läser Bibeln och ju mer jag följer skeenden i människors liv, och där man ser att man får leva ett väldigt sinnesrikt liv, så ser jag det har varit präglat utav bön. Det verkar som bönen är själva plogen för det som Gud vill vara med och göra. Bönen går först och så får vi vara med och följa efter. Jag förändrar inte Gud i bönen, men mitt eget liv förändras. Och bönen är en vänskap som förändrar oss på djupet. Inför min predikan så tänkte jag skulle läsa en bok, och så tittade jag hemma i min bokhylla och då fanns det en bok som jag inte hade läst där som hette, ja, det finns flera böcker som jag inte har läst där, inte bara en, utan men en av dem som jag inte hade läst, den hette Vänskap som förvandlar. Bok, inte jättelång, men 350 sidor ungefär skulle jag tro. Och jag läste den här boken och började läsa den och den var trög. Ibland kan det vara så när man börjar läsa böcker, de kan ju vara tröga. Jag tänkte efter 100 sidor, nej, ska jag fortsätta läsa den här boken? Och jag läste 150 sidor, nej. Men så kom jag liksom över 150 sidor ungefär mitten. Och helt plötsligt började hända någonting. Jag kände, ja men den här har någonting att ge mig. Så öppnade den på något sätt upp nya världar för mig och jag fick läsa i boken hur författaren försökte berätta om att be det att leva som en vän till Gud och någonting händer i mitt eget liv. Och jag tänkte jag skulle berätta just den här lilla episoden, för så kan det också vara i våra liv ibland. Det kan vara en sån där period där vi tycker liksom ingenting händer. Det vi är med om upplever liksom olika säsonger i livet.
Och jag skulle vilja säga till oss, ge inte upp. Utan det kommer också att vara med och lossna. Men vi lever ibland i liksom olika säsonger. Och jag är så glad över att jag inte gav upp när det gäller den här boken, utan att jag fortsatte att läsa i den. När vi är på knä inför Gud och söker Gud i bönen, så blir vi också rotade och grundade i vår tro. När Bibeln talar om det kristna livet, så handlar det om det inre livet. Gud ser till hjärtat. Det inre livet behöver odlas och det behöver förstärkas. Paulus skriver så här i den här texten: stå fasta och var stadigt rotade i honom. I Kolosserbrevet skriver han: lev då i honom, med rot och grund i honom. Så den ena gången efter den andra så betonas detta, att vara rotade i Kristus och vara grundade i honom. Jag har ju jätteofta talat om den där eken mellan Skara och Götene och Mariestad. Det finns en ek där, men den ska jag inte tala om idag. Då tänkte jag skulle bara nämna om, när man bygger hus så är ju grunden någonting mycket, mycket viktigt. Jag har inte gjort några stora husbyggen, men jag har byggt till hemma på vårat hus. Och även där har grunden varit någonting som har varit jätteväsentligt. Har man en stark grund så kan man bygga ett bra hus på det. När Bibeln talar om Jesus så säger Bibeln, och det är väl Petrus som undervisar om det i första Petrusbrevet, att Jesus är hörnstenen. Och den kunde se ut så här. Och det var den första stenen som man la när ett hus skulle byggas. Och den var jätteviktig. För utifrån den stenen fick sedan hela huset sin form och sitt utseende. Så därför var det viktigt att hörnstenen lades rätt och att man utgick ifrån den. Och så kunde man få nästan som ett helt tempel. Kommer ju nu en bild där, titta vad det kan bli för någonting. Men man utgår ifrån hörnstenen. När Bibeln talar om det kristna livet så säger den till oss att vi ska utgå ifrån Jesus. Han som är hörnstenen. Utifrån det formar vi våra liv. Och därför bör vi ständigt fråga oss, vad gjorde Jesus? Och vi finner det i Bibeln, och så vill vi vara med och göra likadant. Vi formar våra liv utifrån det som Jesus gjorde. Jag skulle också vilja säga, i bönen och på knä inför Gud så öppnas nya möjligheter upp. Den här bibeltexten talar om Guds kärlek. Vi ser Guds kärlek. Så här står det: så att ni tillsammans med alla de heliga förmå fatta bredden och längden och höjden och djupet och lära känna Kristi kärlek som är väldigare än all kunskap. Vad menas med att lära känna Gud på bredden, längden, djupet och höjden? Jag tror att när det handlar om bredden så är det att Jesus vill liksom omfamna alla människor. Han vill vara med och möta människor överallt. In i de svåraste miljöer vill Jesus komma med sin kärlek. När jag tänker på längden så tänker jag på att Jesus kärlek är en evig kärlek som aldrig kommer att upphöra. Vi tänker ju ofta att allt har en början, allt har ett slut. Men så är det inte med Gud. Han har ingen början. Han har inget slut. Och det liksom övergår ju mitt förstånd. Jag fattar ju inte detta. Men det är ju det som är Gud. Han är ju större än vad jag är. Han kan göra mer än vad jag kan göra. Det är därför jag vänder mig till Gud. Annars kunde jag vända mig till Anders Egbert, en rekorddelig man. Som jag tycker man kan lita på ganska mycket. Men jag vet, han är begränsad i sitt sätt att vara. Men Gud och Guds kärlek har inga gränser.
Längden på något sätt talar om det gränslösa, det eviga. Att lära känna Guds kärlek på djupet måste ju vara att den når djupt in. Att ingenting liksom är för djupt och för svårt för Gud. Vi kan ju möta saker och ting som vi tycker det känns bottenlöst det här. Men för Gud är det inte bottenlöst. Och när vi lär känna Gud så vet vi att vi har en Gud som också vill vara med oss ända ner i det svåra, i det besvärliga. Och att lära känna Guds kärlek på höjden måste ju vara att den är större. Jag har syndat så mycket, men Guds kärlek når alltid mycket, mycket högre. Vi får lära känna Gud och vem Gud är när vi söker han i bön. Och där uppenbaras, och när vi gör detta så händer någonting i våra egna liv. Så är det. När vi möter kärlek, då blir vi kärleksfulla. När vi möter uppmuntran, så uppmuntrar vi i vårt sätt att vara. När vi möter tröst, så tröstar vi andra människor. Och när vi möter Guds kärlek så händer någonting i våra liv. Gud förmår också göra långt mer än vi kan tänka och begära. Bibeltexten säger att han som verkar i oss, som kristna är vi alltså bärare utav Jesus själv. I själva verket så är vi svaga och bräckliga. Och ju längre jag lever så ser jag min egen litenhet och jag möter livets bräcklighet. Saker och ting händer. Men jag har också lärt mig att på knä inför Gud så kan nya världar öppna upp sig. Nya möjligheter. För här möter vi Guds löften. Gud kan göra långt mer än vi kan tänka och begära. Den här hösten som har varit, så har jag varit med och bett om att en familj, Gud, ger dem en lägenhet. Och vi har bett för detta. Vi har inte fått uppleva bönesvaret än. Men vi hoppas och vi fortsätter och ber att de ska få en lägenhet. En av våra nykomna svenska familjer. Andra har bett för att de skulle öppna sig, att det kunde ordna sig med skolgången. För andra har jag bett att det skulle ordna sig med ett arbete. För någon har jag varit med och bett om att det skulle ordna sig med barnvakt. Och många gånger så har vi bett om Gud grip in och gör ett under i människors liv när man är sjuk. En del bönesvar har vi fått. Men vi är inte färdiga, vi fortsätter att be där. Och vi vet också att nya böneämnen kommer. Och inför ett nytt år så ber vi att nya människor ska få lära känna Jesus Kristus. Dela med dig av din längtan, sjöng vi. Dela med dig, tro och be. Vi ber om nya ledare, speciellt i vår söndagsskola. Vi ber om Guds välsignelse över vår privata ekonomi, men också om församlingens ekonomi. Vi är beroende av Guds hjälp och Guds välsignelse. Och jag önskar att 2017 skulle kunna få vara ett bönens år där vi får vara med och se att Gud kan göra långt mer än vi kan tänka och begära. Så är vi samlade till årshögtid var det. Och jag tror att Jesus själv har någonting viktigt att säga oss här idag. Han vill säga till oss, lev ditt liv för Jesus. Och jag önskar nästan att jag skulle gå till er och titta er i ansiktet och i ögonen. Lever du ditt liv för Jesus? Jag tror att det är liksom Jesu längtan att vi ska ge liksom ett gensvar på den kärlek som han har visat oss. Och lev, skulle jag också vilja säga, ett liv i bön. På knä inför Gud. Där Jesus får vara Herre.
Där vi upplever en respekt och en vördnad för Gud, den helige och den store. Där vi upplever att när vi böjer våra knän och söker Gud i bön händer någonting i våra egna liv. Vi får kraft och styrka och vi blir rotade i honom. Och där öppnas möjligheterna upp. Vi ser Guds kärlek och att han kan göra mer. Fann en liten fin bön när jag förberedde min predikan. Dag för dag. O Herre, jag ber om tre ting. Att se dig klarare. Att älska dig djupare. Att följa dig närmare. Dag för dag. Och jag tror att din bön, att vår bön, den gör skillnad. Låt 2017 bli ett bönens år i ditt eget liv. Och jag önskar att det skulle få vara en rörelse, för så blir det ju när många av oss liksom tar ett steg vidare och ber till Gud, söker honom och låter hans tankar få vara med och forma våra liv. Amen. Herre, vi tackar dig för att du är oss nära den här dagen. Tack för ditt ord som är med och talar till oss. Och tack för att det är sant att du kan göra långt mer än vi kan tänka och begära. Vi förstår inte allt. Men vi vänder oss till dig, du som har alla möjligheter i dina händer. Och jag ber att 2017 skulle få vara ett år som kännetecknas, som fylls utav mycket bön, utav mycket tillbedjan, utav mycket lovsång till dig, för du är värd mer än någon annan. Amen.